Då ska jag förenkla det här. Jag sätter det här på ett gemensamt bråksträck. A gånger 3. 6 gånger A. Och så sen så funderar jag. Finns det något som finns med i samma multiplikationstabell? har 6 och 3. 6 delat med 3. Det går två gånger och 3 delat med 3 går en gång. Sen ser jag ju A och A här. och A det kan ju dela med A och det går en gång. Och det här A går ju dela med A och det går en gång. Så kvar här så får jag 1 gånger 1 som är 1. 2 gånger 1 som är 2. Så svaret blir en halv.